Han är här bort med mig. Ja, bara ta rad du. Okej. Den är där. Vi gör det nu. Jag bara klarar att lämna. Det går bra då. Jag kör inte på ramman, jag bommar som fy. Du tror att fan... Nej, kanske jag inte. Jag hittar det kanske. Kämpa på. Wow. Det är en sån spåna bak ju. Nej, spåna bak. Okej, okay, denna matchen kan vi prova bara bli bak vi också. Då där kom till oss. Alla, okej, jag ska bara kämpa. Håller du utkik på sidorna? Mm. Jag bara gillar lite time. Nej! Åh, oh, jag gick ut av flörsar. Lov och killstamark. Att du är en kille, wow.